Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på och pratar om församlingens uppbyggnad utifrån Efesierbrevet 4. Igår pratade vi om apostlarna, idag ska vi prata lite grann om profeterna. Profeterna har en väldigt, väldigt viktig tjänst. Det är ju de tillsammans med apostlarna som ska föra församlingen framåt. Självklart tillsammans med Helige Ande och Kristus. Men profeten har en väldigt, väldigt viktig roll. Att känna in Guds planer för framtiden. Att uttolka det som sker. Och framförallt att profetera till människor. Men också att undervisa andra om att bli profeter. Och profetior bygger alltid upp. En sann profetia är aldrig någonting som kommer med fördömelse eller river ner. En profetia bygger alltid upp. Den ges alltid i kärlek. Och den tål alltid att granskas. Och idag så är när du får höra en profetia, om du får en profetia till dig, så är det från Herren, så har ofta redan den helige ande lagt det i ditt hjärta. Så du känner bara, amen, det där är rätt, det där är riktigt. Profetier som ger dig oro, som ger dig fruktan, är inte från Gud. Vi talade ju tidigare om det här kännetecken på kunskap från himlen. Och det här är väldigt viktigt, att pröva profetier. Men inte döma profeterna. Utan döm så fall budskapet. Känn om du kan ta till dig det. Men döm inte profeterna. Att vara en profet är en ganska utsatt position. Och en sann profet kämpar ofta väldigt mycket med det här att okej, nu har jag gett en profetia, var det rätt och riktigt eller inte. Man är så rädd att säga fel, för man vill verkligen göra Guds vilja. Så vi ska vara rädda om profeterna, men vi ska också uppmuntra profeterna. Vi ska uppmuntra dem att komma med budskap, och vi ska framförallt se till att de kommer i funktion. Och har du möjligheten att samla profeter på din ort, att de tillsammans får söka Herren, så gör det. För profeten är en oerhört viktig gåva till församlingen. Tack så mycket.